och välkomna till Medpodden. Med står för Medborgerlig Samling och vi är ett politiskt parti som består av människor som du och jag. En del med och andra utan politisk bakgrund. Vi har samlats för att vi vill göra en insats för Sveriges framtid och vi som gör den här podden jobbar helt ideellt. Dagens gäst är Lennart Göransson, marknadspolitisk talesperson för Medborgerlig Samling. Välkommen Lennart. Tack Mikael. Lennart, vem är du och vad har du för bakgrund? Jag är i dagsläget pensionär sedan 15 år tillbaka. Min bakgrund, så länge jag jobbade, så handlade det mest om konkurrenspolitik. Jag jobbade i svenska myndigheter och domstolar. Jag jobbade i internationella organisationer utomlands. Så att jag är i grunden ekonom. Hur kommer det sig att du som pensionär ändå har engagerat dig politiskt för första gången har förstått? Ja, jag har alltid varit intresserad av eh, samhällspolitik, av debatten om av hur Sverige utvecklas. Och när jag kom i kontakt med eh, Medborgerlig Samling så märkte jag att mycket av deras politik stämde väldigt väl med eh, mina egna värderingar. Jag uppfattar mig som liberal i grunden, en sorts liberal mera i stil med Adam Smith. Men efterhand som jag blivit äldre så inser jag också att det finns ett behov av trygghet. Frihet, trygghet, det kan vara olika proportioner för olika människor. Men jag tycker Medborgerlig Samling förenar de två sakerna i sin liberalkonservativa politik på ett sätt som passar mig väldigt bra. Och Hur kommer det sig att du har engagerat dig politiskt nu på ålderns höst kan man säga medan du inte har gjort det tidigare? Fanns det någon anledning att, du, att, att det behövdes? eller vad? Det är naturligtvis i första hand därför att jag upplever att mycket har gått väldigt snett i Sverige. Det finns mycket som skulle kunna göras annorlunda och jag upplever inte att de existerande politiska partierna tar saker på tillräckligt ansvar, Att de tar att de har förslag som, som i grunden gör någonting åt det som är fel idag. Och Sådana förslag hittar jag istället hos Medborgerlig Samling och därför så känns det bra att kunna engagera mig för ett parti som, som jag tror är bättre för Sverige än de partier som idag sitter i riksdagen. Vi är mitt i en pandemi och många har blivit av med sina jobb eller uppdrag. Andra har kunnat jobba hemifrån eller dragit nytta av permitteringsregler. Men jag tror att pandemin har fått många att tänka till och fundera på framtiden. Det känns som ett bra tillfälle att tala om jobb och jobbmarknaden i Sverige i bredare bemärkelse. Är du lyssnare, nöjd med ditt jobb, dina karriärmöjligheter och dina inkomster? Coronaepidemin har inte bara varit en smäll för ekonomin generellt. De olika effekterna på olika människor säger väl något om den svenska arbetsmarknaden generellt. Ja, det gör den i högsta grad. Därför att de problem som eh, vi faktiskt lever med hela tiden, de har ställts på sin spets i och med coronaepidemin. Och det handlar om sådana saker som eh, omställning, möjlighet att göra någonting annat, Eh, möjlighet att eh, försörja sig på flera olika sätt än att eh, ha den anställning man har haft sedan lång tid tillbaka. Vad är det för fel på dagens svenska arbetsmarknad? Det finns många fel på dagens svenska arbetsmarknad. Ett tydligt fel är att vi har ett system som så starkt skyddar de som är inuti, in i, det vill säga som redan har en fast anställning. Och det skyddet det betyder samtidigt att det blir ett hinder för de som inte är inne, de som är utanför och kanske inte har någon anställning alls eller som har väldigt osäkra anställningsförhållanden. Är det inte lite så att det finns en viss typ av personer som passar väldigt bra eh, i den struktur vi har nu. Alltså det, vi har stora företag, stora myndigheter, eh, fasta jobb. Det är lite, lite grann huvudlinjen. Eh, sen så finns det andra personer som kanske hellre driver eget eller som kanske inte kommer in och kanske inte passar in för att de har kanske inte de formella kraven eller kulturellt eller har inte de kontakterna. Eh, är, är det är också en del av eh, problemen vi har på arbetsmarknaden idag. Ja, problemet får inte vara personerna. Det är inte de som är problemet. utan Problemet är eh, naturligtvis att eh, den svenska arbetsmarknaden har blivit väldigt avancerad. Det är mycket stora företag i hög utsträckning. Det är väldigt avancerad teknik. Eh, det ställer väldigt stora krav på eh, specialistkompetens i många jobb. Och, eh, det får inte stanna vid det. Vi måste utgå ifrån att alla människor ska kunna försörja sig själva och sin familj så länge de är i arbetsför ålder och de är friska. Och, eh, den möjligheten måste finnas i ett mycket bredare utbud av olika försörjningsmöjligheter än att bara eh, jobba i, i de här avancerade sektorerna. Som, som har blivit mer, allt mer avancerade i Sverige under senare år. Traditionellt så försöker man ju lösa sådana här problem med att man har olika jobbprogram där folk gör saker och de får betalt och så vidare. Men det, det där är sällan någonting som leder till vidare till nya jobb eller alltså till en genuin koppling till arbetsmarknaden. Jag tror att de flesta nu är medvetna om att de så kallade jobbprogrammen där det ena har avlöst det andra eh, inte är något som leder till eh, att människor kommer in i riktig osubventionerad egenförsörjning. Istället låser det fast människor i ett bidragsberoende som tyvärr i många fall eh, varar hela livet ut. Typ. Eh, Medborgerlig Samling eh, avvisar den här typen av eh, jobbprogram som eh, innebär att man skapar någon sorts konstgjord sysselsättning. Istället så vill vi att människor ska få bättre möjligheter att försörja sig själva på, på olika sätt. Och, och Det behöver inte alltid handla om att få en anställning. Man kan försörja sig också eh, genom egenverksamhet verksamhet på olika sätt. Hur hamnade vi här om man ska blicka tillbaka till varför Sverige ser ut som det gör? Det finns naturligtvis många olika förklaringar till det här. Man kan säga att 1900-talet har varit socialdemokratins och arbetarrörelsens århundrade. Och från början så fyllde arbetarrörelsen en viktig funktion när man kämpade mot omänskliga arbetsförhållanden i många industrier. Idag så är inte industrierna det som är den viktigaste källan för inkomster och det som en gång var lösningen har idag blivit en stor del av problemet. Och därför så ser vi idag en arbetsmarknad som är väldigt, väldigt reglerad och som inte ger den flexibilitet som människor behöver för att kunna, när det behövs, gå från en verksamhet till en annan. Jag kan ju bara anekdotiskt säga att i min släkt så kommer jag ihåg att det var ganska många som, som drev eget, egen firma i slutet på 60-talet början på 70-talet. Och sen så slutade de med det och började jobba på företag istället. Det är också en av orsakerna till att det har blivit så här att, att den dominerande politiken har under lång tid varit väldigt inriktad på storföretagen och den har varit inriktad på eh, arbetsmarknaden i betydelsen anställningskontrakt. Man har sett med misstänksamhet på företagande och på eh, småföretag och egenförsörjning. Och därför så har villkoren för eh, den här egenförsörjningen ofta blivit dåliga och, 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 och motverkar en utveckling. Det handlar om byråkratiska regler. Det är väldigt knepigt att vara småföretagare och än knepigare att börja växa från att vara enmansföretag till att anställa andra människor. Men det är också kostnader. Det finns en ekonomisk belastning i form av skatter och andra avgifter som kan bli alltför tunga för ett litet företag särskilt i början av, av, av sin utveckling. Om man är egenföretagare så ska man ju betala för hela socialstaten sin andel så att säga men samtidigt så får man ju aldrig ut sin del av den. Nej, det, det, det är orimligt att eh, man, man lägger den bördan på ett litet företag. Och Man kan också säga att eh, skatterna är utformade för stora företag med eh, mer eller mindre automatiserad tillverkning där, där förädlingsvärdet är väldigt högt. Medan däremot ett litet företag som utför tjänster exempelvis, ja, där är det ganska liten skillnad mellan vad den tjänar som utför tjänsten och den som köper tjänsten. Och då kan man inte hugga bort allt för stor del av den här mellanskillnaden genom beskattning. Så att, vi, vi tror att eh, sänkta skatter, ekonomiskt bättre, eh, ekonomisk bättre villkor för småföretag och eh, nya verksamheter är viktigt för att skapa möjligheter för människor att försörja sig. Vi har en situation där vi har, vi har en globalisering som flyttar bort industriella jobb i framförallt landsorten till låglöneländer. Och Vi har digitalisering och artificiell intelligens som kommer att minska behovet av tjänstemän i både offentlig sektor och näringslivet framöver. Och Vi har ganska många invandrare som inte har rätt meriter eller utbildning eller kulturell kompetens för att få fasta jobb. Är det här en hopplös soppa som inte går att lösa eller finns det en positiv vision om hur vi ska skapa en bra framtid för alla? Kort sagt, vad ska vi jobba med i framtiden? Det finns olika idéer om vad man ska göra i den här situationen. En del tror att man kan utbilda bort bristen på kompetens. Det är alltför stor skillnad mellan den utbildning som en del människor har och de högkvalificerade jobbens krav. En del tror att man ska kunna sänka lönerna och på det sättet få in mer folk i arbete. Jag tror inte heller att det är en möjlighet därför att är det så att man inte har kompetens för att göra ett visst jobb, då hjälper det inte hur låg lönen är. Och Det finns åter de som eh, tror på att vidareutveckla det nuvarande systemet, att ge olika former av bidrag eh, mot att man ägnar sig åt sysselsättning som egentligen inte är något riktigt jobb. Och Det kommer vi inte i Sverige ha råd med i längden att låta människor gå på kanske mer eller mindre livslång, eh, stöd, livslångt stöd. Den möjlighet som jag ser framför mig, att vi skapar fler olika möjligheter för folk att försörja sig eh, på enklare sätt. Man kan ägna sig åt olika typer av tjänster, av enklare tillverkning, av eh, kanske enklare form av handel och liknande. Och Tar man bort hindren mot att etablera sån verksamhet så, så går det att skapa nya möjligheter här. Så att lösningen är att man får ett mycket bredare spektrum än vi har idag av olika vägar för att komma in i egenförsörjning utan subventioner. Med tanke på att arbetsmarknaden och världen förändras i den takt den gör så måste man ju realistiskt sett som person kunna tänka sig att man byter karriär eller gör spårbyte under sitt liv. Eh, och det kanske skulle kunna underlättas av om man har lite mer eh, reserver, ekonomiska reserver så att man har möjlighet att investera i sig själv kan man säga. Då blir man inte utlämnad åt statens godtycke på samma sätt. Det är helt riktigt och en förutsättning för att människor ska kunna lägga undan för framtida svårigheter, det är ju att det inte går bort så stor del av lönen i skatt som det gör idag. Så att medborgarsamling Samling eh, kräver att skatterna på inkomster eh, sänks. Eh, vi siktar på att de inte ska vara större än 30 procent i genomsnitt. Eh, och På det sättet så blir det mera normalt för människor att lägga undan eh, och spara till eh, problem som kanske kommer i framtiden. Ett av de största utmaningarna som vi har framöver är väl att vi har ett inflöde av eh, invandrare som har väldigt lite kunskap eller i varje fall formell bakgrund och som har svårt att ta sig in på arbetsmarknaden. Ja, det är riktigt. Och där är Sverige inte ensamt om att ha ett inflöde av människor som kommer från andra kulturer och har andra traditioner. I många länder så eh, hittar de här människorna möjligheter att försörja sig på enkla sätt. De kan eh, driva små kvartersbutiker, de kanske är skomakare eller ägnar sig åt olika tjänster. I Sverige har det varit svårt att slå sig in på de här områdena just därför att den svenska modellen är väldigt Uh, fientlig mot uh, egenregiverksamhet och småföretagande. Så att vägen för att underlätta för även de uh, nyanlända att uh, fixa sin egen försörjning, det är att göra det lättare för dem att försörja sig även på andra sätt än i form av en reguljär anställning i stora företag. Alltså, vi har ju nu en automatisering och Bland annat med artificiell, artificiell intelligens som gör att även tjänstemannayrken kan vara hotade framöver eller kan automatiseras. Hur ska man se på det här? Kommer vi kunna hitta nya saker att göra? Det är inte första gången som eh, människor har upplevt automatisering som ett hot mot eh, arbetstillfällena. Det har sin grund redan. Det började redan under industrialismens första år under 1700-talet. Att folk trodde att maskinerna skulle göra att man förlorade jobbet. Och det kanske var så kortsiktigt men det som hände var att människor hittade andra saker. Därför att behoven av att få saker gjorda är egentligen oändliga. Det är bara människans fantasi som begränsar vad som kan göras. Så att eh, i verkligheten så var egentligen automatiseringen redan på den tiden en möjlighet att utveckla nya saker som människor behövde och, och, och ville betala för. Och det är så den här gången också, att det kommer att uppstå nya behov. Och var de här behoven uppstår någonstans, det är inte statens sak att eh, peka ut eh, och dirigera, utan det hänger på människans initiativ och fantasi och på duktiga entreprenörer som kommer att hitta nya verksamheter så snart det finns ett utrymme för det. Så att vad vi kan göra som medborgare det är naturligtvis att förbereda för det här, vara inställda på att vi kanske inte kan jobba i samma yrke under hela livet. Vad det allmänna kan göra är att hjälpa människor att utbilda sig för olika saker, kanske också i skolan eh, förbereda sig för en verksamhet som entreprenör eller småföretagare eh, för att på det sättet vara bättre rustad när den dag kommer som man eh, måste göra någonting annat än man har gjort under en lägre tid. Hur kan man göra det lättare för de som vill jobba själv och kanske inte passar att vara anställda? Det man behöver göra för att göra det lättare är framförallt för att är framförallt att ta bort de hinder som idag gör det svårt att jobba som, som egenföretagare. företagare. Det handlar om byråkratiska hinder, mycket formalier som ska uppfyllas. Det handlar om ekonomiska hinder, man drabbas av kostnader och avgifter av olika slag. Där finns lösningen att göra det lättare att vara, starta nya företag och att driva företag och att låta dem växa till att bli större. Har du några inspirationer som du ser till när du tänker hur man ska lösa framtiden? Det är svårt att peka ut något enstaka land som eh, inspiration för att varje land har sina förutsättningar och det kan finnas enstaka saker som man kan låna och plocka med sig från andra länder. Vi vet att många länder har ett mycket lägre skattetryck än vad vi har i Sverige. Och det har visat sig att det fungerar bra. Det är inte så att det blir hårda och omänskliga samhällen för den skull. Utan ett lägre skattetryck kan mycket väl förenas med ett bra samhälle som tar hand om de som verkligen behöver hjälp i svåra situationer. Annars så ser jag det så att Medborgerlig Samling bedriver ju ett politiskt arbete genom att utveckla program på olika områden hur vi skulle vilja att samhället utvecklas framöver och hur vi vill ändra förutsättningarna för verksamheten på olika områden. Och Det är för mig tillräcklig inspiration. Om vi får genomslag för medborgaresamlings olika politiska program så tycker jag det pekar ut en tydlig väg till ett samhälle som fungerar bättre än det vi lever i idag. Det känns som att man låter saker driva och att man inte har, gjort så, mycket, det har inte gjort så mycket förändringar i Sverige på de senaste åren. Hur kommer det sig att man inte tar tag i de här grejerna? Ett skäl är säkert att vi har ett politiskt system idag som har stelnat i sina former. Vi har proffspolitiker som inte har varit ute i arbetslivet, i verkligheten, utan som har eh, fostrats i eh, partiskolor och ungdomsorganisationer och sedan fortsatt den vägen i olika politiska sammanhang och i förtroendeposter. Vi tror att det är en av orsakerna till att man inte ser eh, de, verkliga polit, eh, de verkliga politiska problemen och att man inte har eh, realistiska förslag till lösningar. Det är också så att eh, politikerna genom partistödet har blivit mer och mer oberoende av sina medlemmar sin, och ytterst sina väljare och medborgarna. Man kan fungera i ett eh, isolerat rum i hög utsträckning. Det, det som vi vill erbjuda från Medborgerlig Samling är engagerade medborgare som befinner sig mitt ute i verkligheten och har verklighetsförankrade svar på dagens problem och hur de istället bör lösas. Och det är vad vi vill erbjuda eh, när vi får möjlighet att genomföra vår politik. Man brukar säga att allt ska man göra själv. Det är det lite grann så att man inte kan sitta och förvänta sig att saker och ting ska lösa sig utan att man kanske måste engagera sig för att förbättra saker? Ja, det finns tyvärr i Sverige idag en passivitet som innebär att man hoppas på att regering och politiker ska lösa allting åt en när man har problem. Vi tror inte på att det kommer att leda framåt. Vi tror på medborgaren och medborgarens förmåga att själv bidra till att skapa ett bättre fungerande samhälle och vi tror på civilsamhället. Och det gäller naturligtvis också de politiska förändringar som vi tycker är nödvändiga. Genom att engagera sig i vår gräsrotsrörelse så kan man bidra till att utveckla vår politik på ett verkligt nära sätt och man kan bidra till att eh, stärka vårt parti så att vi eh, kommer in i eh, riksdag och lokala kommunala församlingar och på det sättet eh, i verkligheten också eh, sätta vårt avtryck på den politik som förs i Sverige. Vad är det som driver dig att engagera dig i de här frågorna? Förutom att det personligen naturligtvis är väldigt kul så drivs jag av att eh, jag vill att Sverige ska bli ett bättre fungerande land och jag vill göra vad jag kan göra för att eh, göra att det blir på det sättet. Du sa att det är något i Sverige som har gått snett. Var, hur ser du på möjligheten att vi kan eh, räta upp det här? Jag är optimistisk. Jag ser att uh, uh, mycket förändras hela tiden. Jag ser exempelvis i samhällsdebatten så kommer det nu fram tankar som var otänkbara för kanske bara ett halvår sedan och än mer för ett år sedan. Det är tankar som ser ut som om man har läst Medborgerlig det kanske man har, eller också har man det inte. Men man har så småningom hunnit fatt oss eh, när det gäller att identifiera Sveriges problem och när det gäller att eh, erbjuda de riktiga lösningarna på det som är problem. Så att jag har stora förhoppningar att det som vi står för och det som vi har gått i bräschen för så småningom kommer att eh, accepteras och stödjas av allt fler människor och Då tror jag också att vi rent konkret kommer att få det stöd av väljarna som gör att vi kan genomföra de här olika förslagen och de politiska programmen. Tack för att du kunde komma, Lennart. Det var väldigt roligt att få komma. Tack, Mikael. Dagens värd var Mikael Boman. Du som har lyssnat på den här podden, återkoppla gärna till oss genom att skriva kommentarer i kommentarsfälten. Du har nu lyssnat på Medpodden, en podcast från Medborgerlig Samling. Vi som gör den här podden jobbar ideellt och om du vill stödja Medpodden får du gärna göra det via swishnummer 123 094 01, -97. 123 -094 -01 -97. Pengarna går till produktionskostnader för den här podden och andra medieproduktioner som vi gör.